jag ska säga till dig, om jag vill åka till Sverige, du tillhör ingenstans tills du känner dig inte människa. Du tillhör ingenstans. Det är Sverige som jag känner med den humanitära traditionen accepterar dig inte heller. Varsågod. Nej, jag står så här. Vadå, varsågod. Jag kan vara. Polisen står och ser. Nej, det här är inga. Men ni har tur. Så att, har du några skyldigheter då? Har du några skyldigheter? Har du några skyldigheter eller har du bara det rättigheter? Det som jag sa till dig, okej. Okay. Världen behöver inte människor som bryr sig om bara bryr sig om sig själv. Okay. Om jag tillhör inte Sverige. Jag bryr mig inte bara om mig själv. Jag bryr mig om de som står mig nära. Du okay. Kommer aldrig att stå mig nära. Okej. Okay. Du kommer aldrig att stå mig nära. Okay. Ja. Men du säger att du tillhör inte Sverige. Jag nej, verkligen inte. Du tillhör ingenstans. Du kommer aldrig att tillhöra Sverige. Du kommer aldrig till att röstar. Kommer aldrig till att röstar. Jag är svensk för dig. Va? Jag är svensk. Jag är svensk. Vilka kriterier? Vad betyder det? Det finns inga kriterier. Jag är svensk. Om du inte förstår så är det omöjligt att förklara. Jag är svensk. Nej. Varför frågar du så dumma frågor? Den här tjejen vet jag att hon inte är svensk. Jag har ingen aning om vem du är, men den här tjejen vet vem det är. Eftersom hon sitter i media överallt. Jag kommer ju aldrig att tappa bort eller glömma bort min identitet. Det har du ju gjort. Jag är en del av Sverige. En man här som jag är en del av Sverige. Det är så många som tycker om mig och mina kompisar. Eller? Jo, men jag hoppas att det går över. Jag hoppas att det går över. Men det är inte så många som tycker om mig. Varför bygger du upp ditt eget land istället för? För jag vill inte det. Varför? För att du tycker inte om Afghanistan? Tycker du inte om Afghanistan? Jag är glad att jag tycker om det. Men varför vill ni inte bygga upp Afghanistan? Det är bara så här, glöm aldrig att en miljon svenska seglade över till Amerika och till vårt land. Absolut. Glöm inte att Hammarby vann SM-guld 2001. Men det var ju bara... Håll det till ämnet. Håll det till ämnet. En miljon svenska. Det handlar inte om det. Du kan fundera på... Det handlar om afghaner som befinner sig. Men de här har inte flytt. De har inte flytt. De har inte flytt som har redan. Vi måste skilja på fly och resa. Att leva på. Precis som vi gav svenskarna en plats i Amerika. Att de fick stanna kvar. En miljon svenskar. Glöm aldrig. Du måste skilja på fly och resa. Du är skyldiga att ge tillbaka till de här människorna. Jag är inte skyldig att ge någonting. Du är skyldiga att ge tillbaka. Jag har inte flytt till Amerika. Dina förfäder, jag har inte flytt till Amerika. Säkert många av dina släktingar. Kan du ta det till sig i dina ögon? Kan du visa ögonen? Nej, visa jag ögonen. Skadad, så jag kan inte veta. Okej, jag ser. Men jag respekterar det. En miljon svenska utvandrade till Amerika. Jo, men vad har det med mig att göra? Och vad har det med de här afghanerna att göra? Ja, jag är svensk. Du är en del av det. Nej, jag har inte flytt till Amerika. De flyttar från svält. Jo, men jag har inte flytt till Amerika. De flyttar från svältdöden till Amerika. Ja, men jag har inte flyttat från Amerika. Jag är övertygad att det var många förfäder som var en del av men de jobbar väl och gör rätt för sig där? De jobbar väl och gör rätt för sig där? Ja, gör inte de det? Nej, verkligen inte. Vad är det du säger? Det är jag som betalar för det. Vad är det du säger? Att människor som kommer hit gör det rätt för sig? Nej, inte de här. Inte de här, afghanerna. Ja, vet du, han har inte alls läst en gång svenska lagen som står man har rätt till att söka asyl. Jo, och man som söker asyl är ju inte olika. Om man får, okay, men om man får avslag, har man fortfarande rätt till asyl? Såklart. Några gånger har man fått. Ja, men om man har fått det fyra det gånger, finns ju när ska man lämna? Hur många gånger ska man lämna? Sex gånger som man får avslag, men man har fått... När ska du lämna? När ska du lämna? Augusti. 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 Jag hoppas att du lämnar nu. Snart.
Jag hoppas att det går ett tåg till Arlanda till det för dig nu. Ja, absolut. Ska du följa mig? Nej. Tillsammans ska vi åka till Afghanistan. Varsågod. Nej, om säkerhetsläget ser ut, det är så att jag vill inte vara det. Jag kan betala för dig. Jag precis sa att resa och fly. Alltså det handlar om resa. När vi resa här men du är ju från Iran. Jag är från Afghanistan. Jo, men... Jag är från Afghanistan. Jag har inte men du kom till... från Iran? Nej. Du kom från Iran? Ja, jag bodde i Afghanistan. Jag bodde i Afghanistan. Och jag flydde därifrån. Jag har inte rest därifrån. Varför stannade du inte vid första bästa säkerhet? Varför kom du till Sverige? Skulle du vara i Afghanistan? Nej, jag vill inte komma till Afghanistan. Jag finns bara i Sverige. Jag är svensk. Det är så där. Nej, Vad vill du flytta? Ingenstans. Jag skulle stanna och försvara mitt land. Jag skulle stanna och försvara landet. Men din jag skulle stanna. Alltså, ser ni här nu hur många ni är? Och det vill jag bara kommentera på. Vad är det som händer? Ja, men du ser hur många vi är. Det här är Sverige. Är det? Det kan jag vara väldigt... Varför annars hade det varit fler av dig? Vilket tur för fan att inte... För att folk blir av med jobbet. För att folk är rädda att bli av med jobbet. Alltså, nu kommer det läggas ut hundratals filmer. Ja, med all rätt. Absolut. Men jag står i alla fall för min åsikt. Jag står för min ålder, jag står för min identitet. Absolut. Vad står du för? Ingen. Det här, som sagt, du, Mattias Karlsson, kallas vuxen människa. Och de andra som har inte ens läst en gång svenska lagen. Varsågod och läs den. Okej? Okay? Sen. Det behövs inte. Tusentals gånger har jag sagt, ni är för vi är filier. Va? Ni är för vi är filier. Vi är? Filier. Filier? Ja. Vad är det för filier? Det här är Sverige som har hänt. Nej, jag förstår. Filier. Vi... som vill ha kärlek, filera ni som vill ha hat. Okej? Okay. Kolla runt om dig. Ja, vad händer? Du är svensk. Ja. Du står men jag står upp i mitt land. Kolla, vad står ni upp för? Det här landet. Ni skulle ha stannat och stått upp för era land. Vi är upp för landet. Bredvid tillsammans. Okej? Okay? Bredvid tillsammans. Så mycket du har rätt till det här landet. Jag också har rätt till det här landet. Hon har också rätt till det här landet. Du vill ha kärlek. Jag vill ha kärlek. Jag vill också ha kärlek. Men jag vill ha kärlek till mina nära och kära. Varsågod att ha kärlek till. Inte till dig. Men jag vill ge dig kärlek. Ja, men du jag älskar dig. Jag tycker om dig. Varsågod att ha kärlek. För du ska ändra dig. Hat mot hat betyder ingenting. Jag hatar inte. Jag kan lära dig. Jag hatar inte. Jag kan lära dig. Jag hatar inte. Du får hata mig. Men du vill bygga land. Varför bygger du inte upp Afghanistan? Jag tycker upp Afghanistan. Det är landsförändring skulle jag säga. Jag är en del av Sverige. Jag har inte gjort någonting. Jag svarar på frågor. Okej, du svarade, jag svarade också. Ja. Varsågod, jag kan lära dig kärlek. Jag kan lära dig och ge dig kärlek. Det som ni har glömt bort. Jag vill inte ha din kärlek. Okej, okay, jag vill inte. Men kan inte ni också gå? Kan inte ni också gå? Jag vill ha kärlek, men inte från afghaner. Men inte från afghaner. Jag har också tillstånd att vara här. Jag vill dokumentera vad som händer. Det är ni som går på mig. Vi går inte på dig, vi respekterar. Jag inte vet. Det är du som orespekterar. Jag svarar på frågor. Du bryter. Nej, jag svarar på frågor. Svenska lagen. Va? Du ska vara skäms. Om jag hade hetsat på ett folkgrupp, då hade polisen tagit mig härifrån för länge sedan. Eftersom du har dem med dig och bakom dig. Vi har sagt till polisen. Ja. Varför är jag kvar då? Att de ska utvika sig. För jag vill verkligen höra vad du vill säga. Ja. Jag har hört och jag svarade dig. Ja.
Du sa att du vill inte men kärlek. Men låt mig vara bara, så är det rövligt. Men, Harre, sluta ställa frågor så ska jag sluta svara. Tyst manifestation. Tyst, var här. Ja, jag har inte och sagt om det är ni som ställer frågor. Du skrek i telefonen. 85% är ju svenska. Nej, jag skrek inte, jag berättade. Jag sa. Varsågod och berätta. Det var inte skrik. Fortsätt med att berätta. Ja. Fortsätt med att berätta. Ja, men låt mig vara då. Vi låter dig. Låt mig vara då. Okej. Jag har inte gjort ännu något. Ja. Hur har jag hetsat mot folkgrupp? Berätta gärna. Då har ju rösten och då har jag på att hetsa mot folkgrupp genom att säga att man har inte rätt att vara i Sverige. Nej, jag tycker inte att de ska vara. Jag måste få en åsikt, eller? Nej, men du kommer ha din åsikt hemma. Ja, men varför har, inte ni, varför har du inte din åsikt hemma? Vad gör du här med din åsikt? Vi har tillstånd. Det är en demokratisk rättsstat. Jo, det är ja, absolut. Hitler har inte tagit över men, än. Men jag behöver inte ha tillstånd för att lyssna på centralstationen. Dokumentera vad det är för galenskap som är. Men dokumentera, fortsätt att dokumentera. Jo, men låt mig vara då. Låt mig vara då. Håll i ett lands demokrati. Ja, absolut. Skada inte det, skada absolut. Inte det. Men islam har ingenting med demokrati att göra. Min islam säger att jag ska ge dig kärlek. Men individuell sak. Individuell sak. Du får vara kristen och islam. Det är upp till dig. Det är upp till dig. Absolut. Vi som är ju uppvuxen i våldsamt land. Kan jag bli kärlek? Det spelar ingen roll. Ja. Ja, men fan, nej, jag skrattar inte. Jag tycker bara, nej men låt mig vara. Nej men låt mig vara. Ställ inte frågor om ni men inte vill ha svar. Men du får inte störa våra ungdomar. Jag har inte stört. Ska vi sitta eller? Allihopa, vi ska sitta nu.